Oh my god. Okej, Elle, ta en firre. De är lite äckliga. Titta, visa kameran. Visa. Titta, fiskarna. Nu ska vi fiska och jag hoppas att jag får min seabborre här. Vet du, det finns inga abborrar här. Det är Thailand. Det är nog snarare en bläckfisk som kommer dyka Ja, upp. en bläckfisk. Ja, så här kan du göra. Om du är försiktig. Är du redo än? Bara att komma iväg med dem här. Du vill inte sjunka här ju. Vi ses på andra sidan.